Kolla in alla Pokémon! Ashström är att strida mot Leon, en av världens mäktigaste tränare. Allt klart? Den här prövningen är ett test av vänskapsbandet mellan en Pokémon och dess tränare. Snyggt jobbat, Farfetch! Go vill fånga alla Pokémon som finns. Då ska jag fånga den. Jag tror att Chloe kommer att vara till stor hjälp på den här resan. Då är det dags att... Bra! En dag kommer jag få bestämma själv vilken väg som passar mig bäst när det gäller Pokémon. Den legendariska Pokémonen Suicune har uppenbarat sig! Gå! Nu hänger det på dig att skydda Suicune! Din Farfetch är alldeles för okontrollerbar. Farfetch, visa din styrka! 3, 2, 1, kör! Okej, nu kör vi! Den är verkligen otroligt stark! Vi kommer hitta vår väg så småningom, tillsammans. Lyssna på mig! Fortsätt så kan vi ta hem segern! Framtiden är i våra händer! Pokéball!